Hej på er! Idag ska jag visa er hur man bakar riktigt saftiga och goda kanelbullar som bara smälter i munnen. Den där saftiga och goda kanelbullen som du köper på café, konditori eller bageri, den kommer jag att visa dig hur du bakar i ditt eget kök idag, för det är inte så svårt. Allt från hur du får till den där saftiga degen som håller sig saftig även efter att bullarna har gräddats och svalnat, till hur du får fyllningen att stanna i själva bullen och inte smälta ut på hela plåten när du gräddar dina bullar, till hur du formar eller knyter eller snurrar. Gud, varför gör jag så här? Din bulle, för det får jag extremt mycket frågor om. Så jag tänkte jag tar allting i en och samma video, så får ni se från scratch hur man lyckas med den perfekta kanelbullen. Och den här videon, den har jag äran att göra i samarbete med Ankarsrum. Ni som har sett min lussebulle-video och min semmel-video, ni vet att det är i Ankarsrums maskin som jag knådar mina degar. Och förutom att den är väldigt effektiv, så är den hur smidig som helst att baka i. Du kan både justera intensiteten som den ska knåda med, men också tiden. Så om du vet att du ska knåda din deg i 10 minuter, då är det bara att sätta den på 10 minuter och gå iväg och göra annat. För den har också en väldigt rymlig bunke där både små och stora degar knådas väldigt smidigt. Så att det finns ingen risk för att degen liksom börjar krypa upp på skaftet under tiden som du gör annat. Dessutom så kan du justera reglaget för vart i bunken som degrullen ska knåda någonstans. Det kan vara längs med kanten eller så är det i mitten. Det här brukar jag justera lite under tiden som jag bakar, och det kommer ni också få se när jag bakar min kanelbulledeg. Och sen, alltså snälla, kan vi prata om den här slickepottskrapan som finns längs med kanten? För den här gör att hela degen fångas upp. För att ibland kan det liksom samla sig en degklump i mitten eller på en sida av bunken, och så knådar den liksom inte all deg. Den här skrapar upp och fångar upp all deg, så att all deg knådas lika mycket. Och hur smidig den här är kommer ni både att få se i den här videon, men också kan ni se det i min lussebulle-video och min semmel-video. Och det du behöver för att baka mina saftigaste kanelbullar är vetemjöl, smör, kanel, ägg, farinsocker, strösocker, mjölk och salt. Och såklart jäst, färsk jäst brukar jag använda. Torrjäst går också bra. Vill du byta ut till det, så är det bara att trycka på länken nere i beskrivningen under den här videon, så kommer du till hela receptet med både exakta mått på ingredienserna, men också hur jag bakar och hur du kan byta ut vissa ingredienser, till exempel om du vill göra glutenfritt eller liknande. Och det jag börjar med är faktiskt själva fyllningen, och den består av 3 ingredienser: rumstempererat smör, farinsocker och kanel. Och det här ska jag bara mosa ihop i den här skålen så att den är redo inför när jag har knådat själva degen. Och förresten, häng kvar till slutet av videon, för då kommer jag att ha en tävling där man kan vinna en likadan Ankarsrum som jag har i valfri färg. Häng kvar till slutet av videon så får du alla instruktioner du behöver för att vara med och tävla. Lycka till! Farinsockret, det ger inte bara en fin färg till fyllningen så att man ser den här tydliga randen av fyllning när man har snurrat sin bulle, utan också en väldigt god och fyllig kolasmak. En liten knäckig smak som gör bullen extra god. Nu är det bara att mosa ihop det här tills man får en jämn och fin fyllning. Förutom de här 3 ingredienserna så brukar jag faktiskt också ha i 1 deciliter vanligt strösocker. Är det dags för själva degen, och det viktigaste man behöver tänka på här är att alla ingredienser är rumstempererade. Såväl smöret, som mjölken, som jästen. De här ingredienserna brukar jag faktiskt ta fram redan kvällen innan jag ska baka, så att de verkligen hinner bli ordentligt rumstempererade. Smöret ska bli så härligt bredbart och man ska inte känna en enda kyla från själva mjölken eller jästen. Och det jag börjar med, det är att smula ner jästen i bunken. Sådär. Och sen häller jag i mjölken. Och istället för att gå in och blanda med någonting annat här i bunken, så har vi ju faktiskt redan degrullen och den här skrapan som gör ett utmärkt jobb med att lösa upp jästen i mjölken. Jag bara sätter på ganska hög hastighet i någon minut eller så, så kommer jästen att blandas ut.
När gästen har löst upp sig i mjölken så är det bara att gå in med strösocker. Smaksättningen som idag är kanel, malen och hälften av mjölet. Lite smör, rumstempererat. Och sen är det bara att arbeta ihop det här tills det går ihop till en härligt kladdig deg innan vi går in med resten av vetemjölet och lite salt. Nu när degen är så här kladdig, då passar jag på att gå in med saltet. Och saltet har jag inte i från början, för kommer salt i direktkontakt med jäst, då stör det själva jäsningsprocessen. Och då får vi inte de här väljästa bullarna med mycket smak. En nypa brukar räcka. Och sen lite mer vetemjöl. Men du vill inte gå in med resten på en gång, för vi vill fortfarande ha en kladdig deg som är hanterbar. Kladdig deg ger saftiga bullar, torr deg ger torra bullar. En väldigt enkel ekvation. Så lite till bara. Och nu när den börjar gå ihop till den här härligt kladdiga men hanterbara degen, då brukar jag flytta på degrullen typ 2-4 cm från själva kanten, så att den med hjälp av degbunkens kant knådar degen ytterligare och verkligen får den här härligt fina massagen. Inte hårdhänta knådningen, utan en härligt intensiv massage som aktiverar glutenet i själva degen. Och den här knådningen, den vill du göra i ungefär 10 minuter. Det dubbla om du gör det för hand. Men jag har ju min ankarsrum här, så jag kommer köra 10 minuter på timern på maskinen och gå iväg och göra annat. Kanske scrolla lite på Instagram eller något. Sådär, nu är degen färdig knådad och man vet att den har knådats tillräckligt länge när degen släpper från bunkens kanter. Och det som återstår nu, det är bara att dra bort den här skrapan. Lossa på själva degrullen. Ni ser hur lätt det var att ta bort den. Ingen deg har fastnat på den här. Den här är också gjord i ett material som det inte fastnar på. Och sen så bara flyttar jag lite på det här skaftet. Jag har skruvat åt ganska hårt för att den ska stanna trots den härliga degen när jag knådat den. Så, och nu är det bara att lossa på själva degbunken och skölpa ut degen. Även om den här degen inte är särskilt klibbig så är den fortfarande kladdig. Så jag kommer strö ut lite vetemjöl på själva bakbordet. Och kavla ut det här till en rektangel om ungefär 30-40 cm. Jag brukar inte stå med linjal utan bara köra på ögonmått. Ni ser hur följsam degen är när jag kavlar den. Det är ett tecken på att den har knådats ordentligt. Och inte heller är för torr. Så det är någonting som brukar jag bara dra åt så att jag verkligen får en jämn rektangel att jobba med. Nu är jag nöjd med utkavlingen. Och nu är det bara att bre på den här härliga fyllningen som jag blandade ihop tidigare. Det man gör sen, det är att man viker den här rektangeln på mitten längst med långsidan. Kant mot kant, och det här är någonting man får fixa till liksom. Som sagt, degen är elastisk, så det är bara att dra till den så att den möter kant mot kant.
Nu när jag har vikt över degen på mitten så strör jag lite mjöl på ytan. För när man viker den så här på mitten så blir det dels luftbubblor som vi vill bli av med. Men den blir också lite ojämn i sin tjocklek. Så då brukar jag bara ta några lätta kavlingstag. Så att inte varje liksom degbit som kommer bli till bullarna blir för tjock. För då får vi en tjock ojämn bulle och inte alls den här fina knytningen som man vill ha. Om man nu vill göra konditori- eller bageribullar. Annars kan man ju bara ta hela degrektangeln och bara rulla den och skära i skivor. Så där ni ser, nu blev den typ dubbelt så stor. Nu ska jag hämta en pizzaslicer och skära min degrektangel i remsor om ungefär 1 centimeter var. Som sagt, jag brukar inte stå med linjal när jag bakar. Men vad jag gör istället är att jag tar pizzaslicen så här. Och delar först rektangeln på mitten. Sen den delen på mitten. Den delen på mitten. Och så fortsätter jag att liksom skära varje bit på mitten. Så att jag har remsor som är ungefär 1 centimeter breda. Okej, så jag har redan gjort 5 stycken. Men det är för att jag alltid måste göra några själv innan jag visar. Av någon konstig anledning. För annars blir det bara fel. Men hur som helst så är det enklare än vad man tror. Det är bara för att alla håller på att sprida upp sina videos på Instagram och YouTube hela tiden. Som det ser svårare ut än vad det är. Men det man gör är helt enkelt att man tar en sån här remsa. Töjer ut den lite grann. Långfingret och pekfingret sätter man ihop. Och så bara snurrar man den här remsan. Runt de här fingrarna. Och när man har lite kvar så tar man ut fingrarna. Drar remsan över. Och så trycker man in resten under bullen. Det är viktigt att man trycker till. Så att inte bullen öppnar sig sen under gräddning. Klart. Så här enkelt var det. Den uppmärksamme, den har lagt märke till att jag formar mina bullar innan själva jäsningen. Och det är av 2 anledningar. Det första är att det helt enkelt är så mycket enklare att forma bullarna innan de har börjat jäsa. Och för det andra så stör man inte heller jäsningsprocessen om man gör så här. För då formar man dem på en gång innan bullarna börjar jäsa. Och sen får de jäsa i lugn och ro istället för att man ska gå och peta och knåda och kavla. När det redan har börjat jäsa lite grann. Det här tar ju lite längre tid. Då jäser de istället i 2 till 3 timmar. Istället för först 40 minuter och sen 60 minuter. Men jag lovar er, det blir riktigt goda bullar när man gör så här. Också för smakens skull att de får jäsa lite extra. Sista bullen är formad och nu ska jag lägga dem här på en plåt med bakplåtspapper. Generöst med mellanrum mellan dem. Och så får de jäsa under bakduk i typ 2 till 3 timmar. Eller tills de helt enkelt ser färdigjästa ut. Och hur man ser det, det kommer jag att visa er när de har jäst klart. Nu är mina bullar färdigjästa och de har ju blivit typ mer än dubbelt så stora. Men hur vet man då om bullarna är färdigjästa eller inte? För även om det står en tidsangivelse i ett recept så kan det skilja upp till 1 till 2 timmar hemma hos dig eller hemma hos mig. För att man helt enkelt har olika temperaturer eller för att det är sommar eller för att det är vinter. Men det finns faktiskt ett tips man kan göra för att veta om det har jäst klart eller inte oavsett vilken årstid eller oavsett vilken temperatur det är. Och det är helt enkelt att man trycker lite lätt på bullen. Och om den platsen som man trycker ner studsar tillbaka försiktigt. Då vet man att bullen har jäst klart. Annars är det bara att jäsa den en liten stund till. Nu ska jag pensla de här med en blandning av ägg. En skvätt vatten och salt. Här behövs det inga noggranna mått. Utan ett ägg och sen lite vatten. Och säga lite vatten så är det någon som kommer hälla liksom en liter i ägget. Men ta typ en tesked. Det räcker. Och sen nypa salt. Och så ser man till att vispa upp det här ordentligt. För vi vill inte ha några klumpar. Och vattnet och saltet hjälper faktiskt till med att lösa upp ägget. Så att det inte blir lika klumpigt. För man vill inte ha någon omelett på sin bulle.
Ta bort överflödet och så bara pensla lite lätt hela bullen. Det här är dels klister för pärlsockret, men också så hjälper det in att stänga in fukten i bullen så att den inte torkar ut. Men vet ni, jag har ytterligare ett litet trick för den absolut saftigaste och godaste bullen. Men det är eftergräddning. Så stanna kvar lite till. Alltså bullar, det är en av de bakverken som kräver väldigt mycket kärlek. Men det är så värt det, för om man ger bullen mycket kärlek, då får man mycket kärlek tillbaka i form av en riktigt saftig bulle. Så de är så fina. Det här är ju nystan. Det är ett sätt att knyta eller snurra sina bullar på. Men det finns väldigt många fler olika sätt. Jag skulle kunna visa er allihopa, men jag vill ändå ha typ minst 2000 likes på den här videon för att jag ska göra en hel video med massa olika sätt som man kan knyta, snurra och fläta sina bullar på. Så får jag 2000 likes, då lovar jag att jag gör en sån video. Sen är pärlsocker inte ett måste. Men för mig är det. Det ska vara mycket pärlsocker. För kom ihåg att de här kommer ju jäsa ännu mer i ugnen. Och då kommer bullen att expandera. Så det kanske ser väldigt kompakt ut med pärlsocker nu. Men det kommer det inte göra sen när bullarna har gräddats. Alltså, åh, det här är så härligt. Jag är inte på väg att gråta. Jag är bara väldigt exalterad. Sådär, nu ska jag grädda de här bullarna i mitten av ugnen på 200 grader över och undervärme i ungefär 10-15 minuter. Eller tills de helt enkelt är gyllenbruna och genomgräddade. Medan min första plåt med bullar gräddas så tänkte jag passa på att visa er hur jag gör sockerlag. Sockerlag, det är någonting som man penslar bullarna med precis efter det att de har kommit ut ur ugnen. Det här kapslar in fukten i bullarna ännu mer, ökar hållbarheten och gör att de håller sig saftiga och goda flera dagar efter det att bullarna har gräddats. Och den här sockerlagen består egentligen bara av socker och vatten. Det här värmer man upp tills dess att sockerkristallerna har smält. Och så låter man det svalna så att man får en lite sirapsliknande konsistens på den här sockerlagen. Det här kommer att göra bullarna precis som på bageri och konditori. Om du någon gång har sett en kanelbulle på ett bageri eller konditori där ytan är lite glansig och så är det lite klibbigt. Det är för att de penslar bullarna med sockerlag. Hur enkelt som helst. Så jag bara tar strösocker och vatten, häller ner det så här i kastrullen. Och sen värmer jag bara på det på spisen bakom mig på medelvärme tills dess att jag ser att sockerkristallerna har smält. Nu när bullarna är färdiggräddade så är det bara att pensla dem med sockerlagen. När de fortfarande är varma så blir de härligt glansiga och vi behåller saftigheten i dem. Om du vill vara med och tävla om en sån här härligt fin hushållsassistent från Ankarsrum så är det enda du behöver göra att följa både mig och Ankarsrum på Instagram. Jag lägger alla länkar till det ni behöver för att vara med och tävla nere i beskrivningen. Men Ankarsrum heter Ankarsrum på Instagram och jag heter Camilla Hamid på Instagram. Väldigt enkelt. Sen behöver du också prenumerera på min kanal. Trycka tummen upp på den här videon och sen slutligen lämna en kommentar nere i beskrivningen om varför just du vill vinna den här hushållsassistenten och också i vilken färg du i sådana fall skulle vilja ha den i. Det kommer också finnas en länk nere i beskrivningen där ni kan hitta alla härliga färger som Ankarsrum har sina maskiner i. Nu ska jag hugga in i mina bullar. Receptet hittar ni också en länk till nere i beskrivningen. Lycka till med bakningen och lycka till med tävlingen. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra. Hejdå!